یوم اپوجٹ اٹیک مستق گرپ اپہنم یا سوور ان تے دو منبان ہلا دی دند یا یہاں ان تے سووا ہے ماں یہاں ان تے یہاں میں میں نے یہاں سیکھی ہلا دی دند دے ہلا دی دند ہن تو کم میں فوتے تو ہلا میں دے بروکر گروتا دو ایڈے دے سم ہاں یا گروتا مکی یو ڈنمارک ا رہی ہے بہترین سٹیری ہے یہاں جٹا بائی پاس تو ہم دوستو ہاں یہاں پر جٹا پاس بعد یہ تاک بعد یہ تاک ہن کم دے ان تے برا فش فار برگر Nej till Monica! Nej till Humaner! Alltså, du måste försvara vad han säger på Lugner. Vi har sagt till dig några gånger. Hela tiden. Du får stå lite längre bort. Vi brinner din koran varje dag! Du måste slå så snabbt som möjligt på dem. Så vi höjer hela tiden Danmark som är modig. De har modig regering. Danmark har... Ja. På muslimska också. Ja, vad sa du? Ja, men ni behöver skälla på polisen. De gör sitt jobb bara. Nej, varför jobba? Det är mitt hemma. Man får bränna Nej, det är Sverige. Pakistan embassy. Mitt hemma. Yes, yes, I am. Skrik inte på polisen. Inte skrika. Jag inte skriva fråga. Varför inte? Nej, det går inte. Dräcket. Det är lång tid. Bränna kran. Malak sahab, na karein. Yaha jatta bypass. Därför yaha ko... Ja, yaha ko jatta bypass. Var ye dag han kom. Det är inte bra. Jo, det är bra. Nej, yaha också... Vad kan du? Jättebra. Du är jättesnäll. Det är direkt det sluta. Det är mitt hemma. Om det kommer mitt hemma, andra personer hotar mig. Det är inte bra. Du måste råka. Nej, det är varför du inte gillar att de bränner koran. Nej, det går inte. Direkt, min hjärta är inte bra. Ja, min hjärta är inte bra. Jag hotar, jag inte sover hemma. Därför jag gråta. Titta på folk också. Inte bränna kran hela tiden. Bränna kran, det är inte bra. Det är inte bra. Nej, jag inte går. Jag åker inte den. Nej, inte den. Du har ljud, det är barn. Nej, direkt. Men jag har lyssnat på polisen. Jag berättar på polisen. Varför du pratar? Jag pratar på polisen. Nej, det går inte. Men ursäkta mig. Varje dag. Brukar du gråta när du får jag har inte sova hemma. Jag har sickis hela tiden. Det är hela tiden han kommer. När folk inte håller med dig, brukar du gråta då? Är det det som är... Ja, jag gråter mycket. Jo, därför jag gråter. Det är lite omoget. Han bränner koran hela tiden. Jag är muslim. Men är det inte lite omoget? Borde du inte bara ta det som en man? Nej, det går inte bra. Min hjärta är inte bra. Jag har hjärta bypass också. Du hela tiden kommer. Vad händer dig? Bara fråga. Vad händer? Varför du bränner? Nej, varför du bränner? Jag har Pakistan, alhamdulillah. Jag har Pakistan. Sweden, yes, free. Men du kommer min hemma. Du kommer min hemma och bränner kron. Du bränner annan stad. Snälla, min hjärta inte bra. Jag sover inte. Du min barn. Du måste du hela tiden du kran du bränner. Det är inte bra. Varför får hjälpa på polisen? Varför hjälpa på honom? Varför får hela government på hjälpa på honom? Det är inte bra. Min hjärta är inte bra. Om någonting händer, jag om jag har på hjärta attack, måste gripa på honom. Men vill du inte prata med min kollega? Nej, jag vet. Jag slutar han. Sluta. Varje gånger kommer. Ni går bra. Ni är här mer än 30-40 år. Ni är nykomliga och ni har supporterat Sverige. Vi har levt hela tiden med frihet. Han ljuger. Problemet var redan innan. Det är inte på
på grund av koranbränningarna. Sverige är ett kristet land. Koranen är en dödsbok och en terrorbok. Och Koranen säger också att man får slå kvinnor. Jag har sharia i Sverige. Jag bara frågar. Salvan och salvan, det de säger är rätt. Han kan bränna sitt eget land. Danmark har agerat bättre än Sverige. Men majoriteten av svenska folket säger nej till Momika. Nej till deras aktioner. Nej till Momika, allihopa som anhängare. Säg nej till Momika. Nej till Momika. Nej till pyromaner. Vad väntar du? Det står i Koranen att du får slå dina barn också. Och dina tjejer som inte lider dig. Fri Sweden. Ni har kommit här för att försvara kyrkor i Pakistan eller i försvara bögar? Ni har ingen mänsklighet för att ni dödar liksom homosexuella. Ni gifter sig med små barn som har inte fått med ens. Ni står i surat och talat vers nummer 4. Det kommer du bara lugna. Du har blivit tillsagd några gånger nu och du har inte lyssnat på det, så då ber jag dig att du får lämna den här platsen. Och gör du inte det så kommer vi ledsaga dig härifrån. Alltså, okay. Måste vi svara vad han säger på lögner. Vi har sagt till dig några gånger hela tiden. Vill du gå själv, annars så får vi, leder vi ut dig härifrån. Alltså, hälsa att... Hälsa... Då går vi, kom. Du får stå lite längre bort bara, kom. Vi brinner in Koran varje dag. Jag vill visa också min åsikt. Beteende att säga stopp och nu danskarna lever med fred. Vi går över här nu. Så vi höjer hela tiden Danmark som är modig, de har modig regering. Så nu står Danmark här. Nu går vi vidare. Vi ska stå här. Här kan vi prata. Danmark. Här du då? Här står du inte vägen fram. Ja. Vi kan gå vidare en bit upp till. Upp dit. Ja, men de lyssnar inte på mig. På mig. Alltså måste hela folket lyssna vad jag säger. Alltså, ni och cirkel på den här sättet, det gör ni fel också, naturligt. Vi går vidare. Vi ska lite längre upp. Så, det är så att vi pratar med dig. Ja, men jag och cirkel min uppsikt. Just nu håller vi på med tjänståtgärd, så du får stå här i närheten. Du får lämna oss lite avstånd. Jag måste reagera, jag måste säga sanningen. Jag måste gå vidare och protestera till att han är utan på grunden. Det är bra.